Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag har jag tänkt att dela med mig av mina empties, det vill säga alla tomma produkter som jag har tagit slut på sistone. Och grejen är att jag borde ha filmat en sån här video för länge sedan och jag har haft planer på att göra det. Tanken var egentligen att jag skulle ha filmat en sån här video redan innan jag födde Colin, alltså i juni. Men jag hann aldrig med det och sen så har det bara skjutits upp och skjutits upp och skjutits upp. Så det är mängder med produkter nu. Och för att inte den här videon då ska bli extremt lång så tänkte jag helt enkelt att jag ska ta och dela upp det. Så i den första delen, det vill säga den här videon, så kommer jag visa allt smink samt all typ ansiktshudvård som jag har tagit slut på. Alltså rengöringar, masker, krämer, läppbalsam och liknande. Och med smink så räknar jag även in lite typ som nagelprodukter och så också. Och sen i del två som kommer en annan gång, där kommer jag visa allting som jag tagit slut på vad gäller kroppsvård och hårvård och typ så här handkrämer och den typen av produkter. Personligen så tycker jag det är roligast att höra just om smink och ansiktshudvård, så därför kände jag att jag vill börja med det. Men jag vet att det även är flera som är intresserade av kropps- och hårvård också, så därför vill jag ändå göra en video även på de produkterna. Men det kommer nog bli en lång video ändå, för det är ändå ganska mycket produkter, så jag tänker att vi tar och kör igång direkt. Så jag har lagt alla de produkterna i den här påsen, men jag har inte direkt sorterat dem, så jag tänker att jag kommer bara gräva fram och så får det bli liksom en salig blandning på vad jag faktiskt pratar om. Jag orkar inte hålla på och dela upp i produktkategorier och så vidare. Jag hoppas det är okej. Men vi kan börja här. Här har vi en liten rengöring från Murad. Jag vet faktiskt inte exakt hur man uttalar det. Det är i alla fall deras Essential Sea Cleanser. Och alltså den här är så himla gammal. Och jag har ju tagit slut på den uppenbarligen, men jag vet inte ens om den här finns att köpa längre. För grejen var att den här rengöringen, det var en av mina absoluta favoritrengöringar för alltså ganska många år sedan. Vi pratar säkert 5 år sedan eller något kanske, om inte mer. Jag minns faktiskt inte exakt. Men då var det här en av mina favoritrengöringar och det är en superbra rengöring. Men då har jag liksom haft den här lilla varianten i en så rese necessär. Och jag menar, så mycket reser inte jag. Under corona blev det ju kanske desto mindre. Sen jag fick barn blev det desto mindre. Så jag är ju inte så ofta på resande fot, om man säger så. Och på grund av det så har liksom den här blivit liggandes där i. Och så har det bara varit så här superlite kvar. Så jag tog slut på den till slut. Och som sagt, det är en superbra rengöring. Men jag har ingen aning om ifall den fortfarande säljs. Om den gör det så skulle jag absolut kunna tänka mig att köpa den igen. För jag tycker väldigt mycket om den. Men som sagt, har inte använt den särskilt flitigt de senaste åren, om man säger så. Jag borde förmodligen ha gjort mig av med den tidigare. Här har vi ett ansiktsspray från Mario Badescu. Det är deras facial spray with aloe, cucumber and green tea. Den här har jag testat en gång tidigare och då hade jag ändå minne av att jag tyckte väldigt mycket om den. Det var därför, nu minns jag inte om jag köpte den här eller om jag typ fick den i någon kalender förra året. Jag minns faktiskt inte exakt. Men jag var i alla fall väldigt taggad på att använda den igen. För att jag minns att jag tyckte om den. Den här gången så tyckte jag inte om den. Alltså, den är liksom helt ok. Den luktar ganska, alltså helt ok gott. Men det jag inte gillade med den var att det känns verkligen som det lägger sig någonting på huden. Och det känns liksom inte uppfriskande. Det känns snarare som att det blir kladdigt och så här, jag vet inte, som att man får en hinna. Typ så kändes det på ansiktet. Så jag var inte alls lika förtjust i den här gången som jag använde den. Och jag kommer inte köpa om den. Här har vi en till ansiktsspray, men mer åt sminkhållet så att säga. Det här är MAC Prep and Prime Fix Plus. Den här har ni nog hört mig prata om ganska många gånger. Det här är en av mina favoritprodukter. Jag har alltid en sån här hemma, har alltid haft en sån här hemma i säkert
typ 7 år tillbaka eller något, kanske ännu längre. Det jag älskar med den här, det är att den ger en så fin finish till sminket. Det här är liksom inte direkt ett ansiktsspray eller ett setting spray som får sminket att hålla bättre, men det får allting att smälta ihop väldigt fint. Så det jag brukar göra är att när jag har sminkat mig färdigt så sprayar jag några sprutor av det här. Då smälter det alltihop väldigt fint, och sen efter det så går jag in med liksom ett setting spray för att få sminket att sitta bättre på plats. Men som sagt, den här gör verkligen magi för hur sminket ser ut. Så därför älskar jag den, och jag har redan en ny i lådan. Jag tar faktiskt slut på den här idag. Här har vi Clinique 7 Day Scrub Cream, deras Rinse Off Formula. Den här tycker jag jättemycket om. Jag vet att det här var första gången som jag köpte den här i full storlek. Jag har haft väldigt många testers av den här tidigare, och jag har alltid tyckt att den är väldigt trevlig, så då valde jag att köpa den i full storlek själv. Och det skulle jag definitivt kunna göra igen. Det här är bara en väldigt så mild ansiktsskrubb, men den är liksom väldigt skön, den får huden att kännas väldigt fräsch, den är enkel att använda. Alltså en ganska så basic skrubb egentligen för ansiktet, men den gör vad den ska och det känns bra. Och eftersom den är ganska mild så kan man ändå använda den, alltså vill man använda den varje dag så kan man det. Så man behöver inte vara orolig för att man liksom skrubbar för mycket heller. Så ja, jag tycker jättemycket om den här, skulle jag definitivt kunna tänka mig att köpa den igen, men har inte gjort det än. Här har vi en liten nattkräm från Madara, deras Deep Moisture Regenerating Night Cream. Där ser ni den, det var bara vitt när jag höll den här bak. Men en liten nattkräm, tyckte den var helt ok. Gillar inte doften på Madaras produkter. Madara ska väl vara ett lite mer så typ, ni vet, så här naturligt, alltså naturlig hudvård om jag inte minns fel. Och jag har liksom ofta svårt för doften på den typen av produkter, och så är det även med den här. Krämen i sig var liksom helt ok, inget jättespeciellt, men den var inte otrevlig. Alltså jag tyckte ändå om att använda den, men doften var ingen mega höjdare, så jag kommer inte köpa om den. Här har vi en Clarifying Toner från Eucerin, deras Dermato Clean. Det här är helt enkelt ett ansiktsvatten som ska rengöra, återfukta lite och ge lite så lyster. Det här var ett ganska så basic ansiktsvatten, men som jag ändå tyckte var väldigt skönt att använda. Och jag tyckte liksom att det gjorde sitt jobb, så jag tyckte om den. Men det är ingen så här liksom magisk ny favorit som jag liksom, jag måste ha absolut just den här. Men jag tyckte att den var trevlig att använda. Jag skulle absolut kunna ta slut på en sån här igen om man säger så. Men det kanske inte skulle vara mitt förstahandsval om jag ska gå och köpa en ny toner. Utan då hade jag nog tyckt det var roligare att testa något nytt. Här har vi från Rodial deras Dragon's Blood Cleansing Water. Som ska vara ett micellärvatten med hyaluronsyra, vitamin B3. Som då ska rengöra men även typ lugna huden lite. Den här, alltså jag tyckte den var liksom så här, den var också så här helt ok och trevlig, men det kändes, alltså jag vet att med micellärvatten så är det ju att man helst ska tvätta bort micellärvattnet efteråt, för att det är ändå lite som att tvätta sig med typ tvål och vatten. Men många micellärvatten tycker jag ändå är liksom att när man har tvättat av sig det, alltså av sig med dem, så känns ändå huden liksom ren och som att det inte är någonting kvar, om ni förstår vad jag menar. Men med den här så kändes det som att det var någonting kvar. Alltså det kändes precis som med det här ansiktssprayet som jag pratade om. Det kändes som att man liksom hade en hinna kvar. Så den här ville jag väldigt gärna tvätta bort efter att jag hade rengjort liksom, alltså skölja av med vatten helt enkelt. Så alltså den var liksom helt ok, men ingen ny favorit. Alltså jag liksom använde upp den, men det var inget speciellt med den, och jag längtade ändå lite till att den skulle ta slut så att jag kunde testa något annat. Så ja, inget jättestort fan av den. Här har vi en Gentle Facial Cleanser från Elizabeth Arden Pro. Den här har jag använt tillsammans med min Foreo, och alltså den är helt ok tillsammans med den. Den är ganska, alltså den luktar ganska starkt, vilket gör att det liksom nästan känns som att den ska vara typ lite stark på huden. Alltså den luktar lite så som att den ska fräta huden, om du förstår vad jag menar, lite så här kemikalisk typ.
Så det var ingen så här mega favorit. Den, liksom, den rengör bra, den funkar bra med en Foreo. Men det var ingenting jag var jättesugen på att använda på egen hand. För så bra tyckte jag inte att den rengjorde på egen hand. Utan det var liksom tillsammans med Foreo som jag tyckte att den funkar tillräckligt bra för att användas upp liksom. Så ingen ny favorit, kommer inte köpa om i framtiden. Här har vi en liten ansiktskräm från märket Polar. Det är deras Ice Source Moisturizing Cream. Och den här, alltså den här måste jag ha gjort slut på typ i början av året. Jag vet inte ens när jag filmade min förra empties. Men det var nog ganska länge sedan, för det här känns som det var evigheter sedan jag tog slut på den här. Hur som haver, jag tyckte jättemycket om den här. Men jag vet att när jag liksom satt och skulle googla efter den här krämen. För jag tyckte så pass mycket om den att jag ändå var så här: oh, den här skulle jag kunna tänka mig att köpa i full storlek. För jag har fått den här i typ någon Look Fantastic box eller kalender eller något förr i tiden liksom. Då hittade jag den typ inte. Det kom upp liksom att den hade kommit i boxar och grejer. Men jag hittade den typ inte riktigt i full storlek, om ni förstår vad jag menar. Vilket kändes lite lurigt. Då blev jag lite så här, för det har ju varit lite prat om Look Fantastic och bland annat ett annat märke som kommer här, Avant. Jag vet att jag pratade om det i någon annan video, för då var den diskussionen ganska liksom ny och fräsch eller vad man ska säga. Men det har ju kommit lite att det har varit liksom vissa företag som har varit med i de här boxarna med produkter, och sen så har det visat sig att det kanske bara är liksom någon så här skalföretag och att de typ bara liksom har köpt in någon produkt och satt en logga på det. Alltså, förstår ni vad jag menar? Inte så här, inte så uttänkta produkter eller vad man ska säga, utan att det helt enkelt inte har varit typ riktiga hudvårdsmärken utan mer skalföretag som liksom, ja, jag vet inte om de har ägts av Look Fantastic, skitsamma. Det gjorde mig i alla fall lite misstänksam om den här produkten. För då blev jag så här, är det också någon sån företagare? Därför jag liksom inte hittade. För grejen är, jag hittade den typ bara på såna liksom hemsidor som har skönhetsboxar. Men som sagt, jag har för mig att den typ inte fanns att köpa riktigt. Utan att det bara kom upp typ att den var med i boxar. Skitsamma. Det var väldigt oklart när jag googlade på den här i alla fall. Och av den anledningen så, om jag skulle hitta den, skulle jag kanske inte köpa den. Men med det sagt så tyckte jag jättemycket om den när jag använde den. Så jag blev lite besviken att det var så oklart när jag väl googlade på den. Ja. Hur som haver, har ni hört något om det här märket förresten? Polar heter det alltså. Vet ni någonting om det? Har ni hört något? Eller, ja, jag vet inte. Jag tyckte det var lite skumt i alla fall. Och på tal om skumma företag då. Avant. Det här är deras Pink Orchid Subtle Restoring Overnight Serum. Det här är också en sån produkt som jag har fått i någon box eller kalender från typ Look Fantastic. Och jag vet att jag nämnde det. Jag tror det var i min förra MTS-video. Att just Avant var ett sånt företag där det kommit fram att det var typ ett skalföretag som bara liksom köpte så här färdiga produkter och slängde på en logga på det. I den videon så har jag fram att jag pratade om en handkräm som liksom faktiskt typ hade torkat ut mina händer snarare än återfuktat dem mer. Och efter det så var jag väl lite så här, alltså dels när jag hade använt den handkrämen och upplevt det. Och sen samtidigt när det uppstod de här diskussionerna om just märket Avant så blev jag lite så här skeptisk till märket och kände väl att jag inte var jättesugen på att använda de produkter som jag hade, för då hade jag ändå en hel del oöppnat i mina lådor. Men med det sagt så den här hade jag redan öppnad i skåpet då och tyckte ändå att den var helt ok, så den fortsatte jag ändå använda och använde upp, och jag har nog faktiskt fortfarande några produkter kvar från Avant i mina lådor också. Vi får se om jag använder dem. Alltså, här har jag från märket Ren, ja. Strunt samma, REN, Clean Skincare. Och det här är deras Ever Calm Gentle Cleansing Milk. Den här tyckte jag faktiskt jättemycket om. Jag tog slut på den här ganska nyligen och alltså jag tyckte så himla mycket om den här rengöringen.
Kan egentligen inte säga exakt vad som var så bra med den, men det var liksom skön konsistens. Den rengjorde väldigt bra även på egen hand, alltså bara liksom ta några pump i handen, lite vatten och så här, bara för en snabb liksom morgonrengöring. Den funkade även väldigt bra tillsammans med min Foreo. Och ja, men bara så här en basic bra rengöring. Jag gillade förpackningen. Ja, jag tyckte om den. Det var en trevlig upplevelse. Och den här skulle jag faktiskt kunna tänka mig att köpa om i framtiden. Jag kommer inte göra det nu för att jag har en massa rengöringar i min låda. Men det är en sån rengöring som jag definitivt kan tänka mig att köpa sen. Om jag inte har någon som ligger på lager i lådan. Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray. Jag tänker att jag nog inte behöver nämna så himlans mycket om den här. Jag har alltid en sån här hemma. Det är min absoluta favorit setting spray för att få sminket att hålla på plats. Är det där man vill ha så är det den här man ska använda. Det är liksom dens huvudjobb och den gör det otroligt bra. Får sminket att sitta otroligt mycket bättre än om man inte använder den helt enkelt. Och som sagt, jag har alltid en sån här hemma. Har haft det 10 år tillbaka liksom. Så ja, det här är definitivt en holy grail. Har redan en ny och ja, vi behöver inte säga så mycket mer än så. Här hörni har vi min nya kärlek och min nya holy grail produkt. En sån här produkt som jag tror att jag nog aldrig kommer vilja vara utan. Det här är Dr. Chiracle Vegan Kombucha Tea Essence. Den här produkten är ju så himla hypad och det var därför som jag valde att köpa den. Och jag har definitivt hoppat på den hypen för det är en helt fantastisk produkt. Det här är alltså ett essence. Ett essence är en produkt som man använder typ efter rengöring. Men innan serum, så liksom en lite som mellanprodukt, så använder man toner till exempel, då använder man också den innan essence. Så det är ju, det här är ju alltså ett koreanskt skönhetsmärke och de har ju så här 10 stegs hudvårdsrutiner med massa olika steg och då är ju bland annat essence ett sånt steg, så det är ju liksom ett sånt extra steg som kanske ändå inte lika vanligt i den här delen av världen ännu, men det kommer ju mer och mer för K-beauty är ju väldigt stort, alltså det är ju väldigt populärt helt enkelt. Hur som haver, jag älskar den här, alltså den har gjort så stor skillnad på min hud. Den här ger så himla mycket fukt att ibland liksom väljer jag, om jag inte känner att jag har tid att göra en för lång hudvårdsrutin, då väljer jag hellre att använda den här än att använda ett serum till exempel. För att jag tycker att den här gör så mycket mer skillnad på min hy än vad många serum har gjort liksom. Jag vet att jag började väl använda den här om det var typ tidigt i år eller om det var i slutet av förra året, jag minns inte exakt, men jag vet i alla fall att jag hade väldigt så torr vinterhy, ni vet sådär bara torrt och fnasigt och ja så, och då hade jag en torr fläck typ på kinden eller något någonstans och när jag inte använder den här då hjälpte inte det alltså mot den torrfläcken, men när jag använde den här då hjälpte det och den försvann, så liksom serum och krämer bara tog inte bort den här torrfläcken, men när jag adderade den här så tog den bort den torrfläcken. Och ja, men som sagt, jag märker bara sån skillnad när jag har den här i min rutin. Så ja, jag är frälst. Jag vet att liksom alla älskar inte den här, men jag tror framförallt de som har mer torr hy tror jag ändå tycker väldigt mycket om den här om man testar, för att den ger ändå väldigt mycket fukt. Om vi då ska fortsätta på tema Dr. Chiracle och nya Holy Grail produkter så har vi här deras Hyaluronic Moist Sun SPF 50. Det här är ett solskydd för ansiktet. Det står att man även kan använda det på kroppen, men jag har använt det till ansiktet. Och det här är den trevligaste solskyddet jag någonsin har använt. Jag har total älskat att använda den här och den här har verkligen fått mig att använda solskydd året runt, eller liksom okej, nu har jag ju bara haft den liksom i år. Jag köpte den ju typ i våras, så jag kan ju inte säga att jag använt den året runt än, men den
Den är så himla trevlig att använda. Alltså den har en otroligt lätt formula. Den är liksom nästan mer som ett typ serum eller något, en väldigt så tunn återfuktande ansiktskräm. Så den känns överhuvudtaget inte som ett solskydd. Och det är där som jag tycker väldigt mycket om med den. För jag kan tycka att det blir lite så här kaka på kaka ibland när man liksom lägger sin hudvårdsrutin och sen kommer liksom och ska lägga solskyddet sist av allt. Att då kan det kännas som att det blir så tungt, om ni förstår vad jag menar. Men så känns det inte med den här, utan den här är bara superduper trevlig att lägga på. Som sagt, känns som ett lite så typ tjockare serum, men väldigt liksom lätt ändå. Ja, superduper trevlig och liksom skyddade ansiktet väldigt bra och allting. Jag har en ny sån här och jag har en känsla av att det här är liksom det solskyddet jag kommer köra på nu framöver, liksom år efter år, för den är så himlans trevlig. Sen har vi här ett helt gäng med sheetmasker och då har vi dels också Dr. Chiricol. Ni märker, jag har testat lite Dr. Chiricol här under året. Vi har deras Hyaluronic Lifting Mask. Det här är en av de få sheetmasker som jag verkligen har älskat att använda. Jag vet att jag nämnt det i tidigare MTS-videos just om så här sheetmasker. Att bara, ah, nej, men det var väl helt okej, men inget speciellt. Alltså jag har liksom inte hittat sheetmasker som känns liksom... Alltså det är mer liksom upplevelsen som gör att jag vill använda sheetmasker. Inte att jag tycker att de är exceptionellt bra liksom. Den här är exceptionellt bra. som sagt, den här sheetmasken var så himla trevlig. Alltså gav så mycket fukt. Huden kändes så återfuktad och plumpad och allt sånt efteråt. Så jag total älskade att använda den här. Jag har köpt en ny. Sen så har vi också från Dr. Chiricol. Det här är deras Royal Vita Propolis Antioxidant Mask. Och här känner jag att jag faktiskt har tagit slut på två stycken. De här tyckte jag också var jättetrevliga. Inte lika så här halleluja upplevelse som Hyaluronic Lifting Mask, men fortfarande väldigt trevliga, definitivt bättre än många andra sheetmasker jag har testat. Så ja, som sagt, den här hade jag också köpt en extra och den har jag använt. Så två sådana har jag använt upp och den skulle jag också definitivt kunna tänka mig att köpa om. Väldigt så lyxiga, trevliga ansiktsmasker liksom. Sen så har jag även testat Claire's Rich Moist Soothing Tencel Sheet Mask. Den här var faktiskt också väldigt trevlig. Definitivt också en av de bättre sheetmasken som jag har testat. Men vill jag ha en återfuktande mask, då tyckte jag ändå att den här gav lite extra. Så ska jag köpa själv, då lär jag nog välja den framför den. Men den här var också väldigt, väldigt trevlig faktiskt, måste jag säga. Och sist men inte minst så har vi från märket Glöd deras Ultra Hydrating Sheet Mask. Och det här var en typisk sån helt OK sheet mask. Inget jättespeciellt, men en trevlig upplevelse, trevlig att använda. Men ingen magi liksom. Vi kan fortsätta på tema liksom så sheets, eller i det här fallet patches. För jag har här från Beauty Act deras Ultra Plumping Eye Patches. Det är alltså sådana här som man lägger under ögonen som ska, ja men ni vet, återfukta, lugna ner och så vidare, hjälpa till med mot lite mörka ringar och så. Jag tyckte den här var helt ok och trevlig. Alltså jag tycker att sådana eye patches är liksom så här trevliga att använda, men de flesta som jag testar sitter inte så bra. De bara glider omkring och så blir det bara irriterande. För även fast jag typ sätter mig helt stilla så glider de ändå ner under tiden. De här satt ändå lite bättre än vad de brukar göra. Men ändå inte så här toppen bra liksom. Jag har ett par paket såna här till. För jag fick såna här i förra årets adventskalender från Kix. Så jag kommer definitivt använda de andra som jag har. Men det var inte så att jag liksom blev helt golvad av produkten och absolut vill ha dem igen sen. Utan vi får se om jag köper om dem någon gång eller inte. Sen då, på tal om sådana eye patches, så har jag också från Dr. Chiricol. Det här är deras Hyaluronic Hydrogel Eye Mask. De här har jag haft hemma alldeles för länge. För det sjuka med de här är alltså ett...
vad är det, 30 pack eller något om jag inte minns fel. Ja, det står nog inte ens. Men det sjuka med det här är i alla fall att öppnar man den här burken så står det att de bara håller i 2 månader. Nu har jag haft den här i typ 1,5 år. Och jag använder inte såna här ögonmasker så ofta av den anledningen som jag sa, att jag tycker de är lite krångliga för att de bara glider omkring. Och de här gled omkring, alltså som de här gled omkring. Jag var verkligen tvungen att typ ligga ner för att de skulle sitta på plats, och därför så var jag kanske inte aspepp på att använda dem så ofta. Själva effekten, alltså själva liksom gojset som är på, det funkar bra. Alltså det var liksom en trevlig produkt, men för att de liksom gled omkring så mycket så blev det ingen trevlig upplevelse, för jag störde mig mest på dem. Så som sagt, jag har haft den här i typ 1,5 år och jag har nog typ kanske halva, ja lite mindre än halva burken kvar. Så säg att av 30 stycken par så kanske jag använt 18. Kommer inte köpa om de här i alla fall. Grejen är, uppenbarligen så håller de, alltså funkar de ändå bra betydligt längre än 2 månader, men det är ändå lite sjukt att ha en 2 månaders stämpel på en sån här produkt. Alltså ska man ta slut på den här på 2 månader måste man ju typ använda sån där nästan varje dag liksom, och det, I ain't got time for that liksom. Jag vet inte hur det är med er, men jag tar mig inte tiden att använda såna här så ofta. Ska vi kanske ta och köra ett varv med lite sminkprodukter? Jag har inte så himlans mycket sminkprodukter, vilket inte är så konstigt eftersom jag inte har sminkat mig så mycket i år som jag kanske brukar göra på grund av graviditeter och bebisar och, eller bebisar, graviditet och bebis och så vidare. Men lite har jag tagit slut på, framförallt mascaror, alltså det är typ sånt som går åt. Så till att börja med då så har vi ju här MAC MAC Stack mascara. Den här blev ju så himla hypad. Jag testade den, jag tyckte att den gav väldigt fina fransar, alltså mycket volym, och liksom att man, just det att man ändå kunde bygga upp den väldigt mycket. Men jag var inte så förtjust i borsten, den var ganska hård. Jag petade mig ofta i ögat och fick ont. För att det är så jag är ganska klumpig när jag målar mascara. Den kladdade ganska lätt på ögonlocken, vilket kan vara lite irriterande. Och sen om jag inte minns fel så upplevde jag nog ibland att den här kunde smula lite. Alltså nu var det ganska länge sedan som jag tog slut på den här. Som sagt, jag borde ha filmat den här videon för länge sedan. Men ja, nej, alltså som sagt, första intrycket så tyckte jag väldigt mycket om den. Jag gillade liksom resultatet som man fick, men jag gillade inte applikationen och så mycket. Så det är inte en mascara som jag tycker är värd att köpa om, för den var ändå ganska dyr för en mascara också. Sen har vi här Swede Pro Lash Lift Mascara. Det här är ju en väldigt spännande mascara. Den har ju en väldigt speciell borste, nu ska jag se, nu är den lite torr här. Men jag vet inte om ni ser, den är liksom platt och sen så har den bara som små piggar på nedre sidan. Jag vet inte hur mycket det syns på kameran, men en ganska unik speciell borste. Den här gav väldigt väldigt snygga fransar, alltså mycket längd, mycket volym, precis som jag vill ha det. Det tog ett tag att vänja sig vid formulan, eller vid borsten och sen formulan, för formulan var i början ganska blöt, så det var lätt att det blev lite kladdigt, att det kom lite för mycket och sådär, så det tog liksom lite tid att vänja sig vid den, och ju äldre den blev desto bättre, alltså enklare blev den när det liksom kladdade ihop sig lite, att inte bara, att inte var, att den inte var lika blöt helt enkelt. Så jag tyckte väldigt mycket om den här mascaran. Skulle ha tänkt, alltså kunna tänka mig att köpa om den, om det inte var för att Swede släppte ju faktiskt en ny mascara. Och det är den mascaran som jag har på mig idag, och den mascaran som jag just nu är igång och använder. Och det är deras Cloud mascara. Den här har en helt annan borste, men ger också fantastiskt fint resultat till fransarna. Så nu när jag liksom har testat den här, så om jag skulle köpa en mascara från Swede igen så skulle det vara den här och inte den här. Sen har vi Sephora Big By Definition, en lite så testmascara som jag fick. Det här var en typisk så här helt OK mascara. Alltså helt OK, inget jättespeciellt. Skulle inte liksom springa ut och köpa den. Gick att använda liksom, men
Alltså den var helt ok, men den gav inte några mirakelfransar och ja, det är inte en minnesvärd mascara om man säger så. Och så sist men inte minst vad gäller mascaror så har vi här Essence You Better Work Length Definition Mascara. Den här har jag pratat om tidigare. Det är min favoritmascara från Essence. Den har tyvärr utgått från deras sortiment och det här var den sista jag hade och den sista som jag har använt. Jättetrevlig mascara, men jag känner att jag behöver inte prata så mycket mer om den eftersom den inte går att köpa längre ändå. Sist men inte minst, brynprodukter. Här har vi då LH Cosmetics Infinity Brows Sketch and Sculpt. Den här har jag pratat mycket, mycket om. Jag har nu tagit helt slut på den. Grejen är, det här är en sån här kombo-brynprodukt. Så på ena sidan så har den en flytande, en lite så typ som en eyelinerpenna fast till brynen, flytande produkt. Och i den andra änden en bara så tunn penna. Som sagt, den är slut nu så det finns ju inget att skruva upp. Jag tyckte jättemycket om den här. Men problemet med den här var ju att den flytande produkten tog ju slut för evigheter sedan. Alltså den torkar ju ut eller tog slut liksom för jättelänge sedan. Jag tror att den tog slut typ förra året någon gång. Och sen har jag liksom bara fortsatt att använda själva pennan. Och det är den jag nu till slut har tagit slut på. Så hade den flytande produkten, alltså hade det varit lite mer att de räckte lika länge, då hade jag jättegärna köpt om den här. För jag tycker att den är riktigt, riktigt bra. Både den flytande och pennan. Superbra produkter. Men det är ju lite surt liksom om den flytande bara räcker typ några månader. Och sen liksom räcker pennan i typ 1,5 år. Eller, alltså jag minns inte hur länge jag har haft den här nu. Men ni förstår vad jag menar. Det blir lite tråkigt då. För då liksom har man ju bara pennan kvar sen. Så ja, jag har en liknande produkt i lådan nu som jag ska börja använda mer ordentligt. Jag har hunnit smygtesta den. Och det är ju Rapid Marking Brow Pen. Det är ju samma koncept. Penna på ena sidan, flytande på andra sidan. Har hunnit testa den bara lite smygtestat och tycker att den är bra. Men vi får se hur den funkar. För om den liksom håller bättre på, alltså att den flytande håller längre, då skulle jag nog välja att köpa den om igen istället. Men med det sagt så är det här en jättebra produkt. Men som sagt, lite tråkigt när det inte liksom, när det inte blir liksom jämnt hur länge det håller. Så tillsammans med den så har ju jag då även använt den här istället. Det här är från NYX. Det är deras Lift and Snatch Brow Tint Pen. Det här är alltså då bara en sån flytande till brynen. Och den här är väldigt, väldigt bra. Men när den liksom har börjat bli lite äldre, eller vad man ska säga, så har den börjat liksom läcka en del produkt. Vilket gör att den är ganska opålitlig att använda. För då kan jag till exempel ha målat med penna med den här. Och så kommer jag in och ska liksom fylla i lite med den här flytande. Och så medan jag målar så kan det liksom just då komma världens klump med färg. Och det blir inte så snyggt. utan det kan ju bli lite ojämnt. Och ja, men att det kommer för mycket färg på ett ställe helt enkelt. Så alltså det är en bra budgetbrynpenna. Alltså den var väldigt, väldigt bra i början. Som sagt, det är mer ju äldre den har blivit så har den liksom. För grejen är, den är fortfarande, alltså den ger fortfarande färg. Alltså ni ser ju förmodligen, jo ni ser lite, den ger ju fortfarande en hel del färg, men som sagt att det kan läcka ut färg här och där. Och därför så, nu när jag ändå har tagit slut på pennan från LH Cosmetics så känner jag att då gör jag mig av med den här också. För att nu vill jag bara köra på den här Rapid och testa den ordentligt istället. Men alltså jag skulle kunna tänka mig att köpa om den här pennan, absolut. Och kanske liksom köpa bara en annan tunn penna istället för att ha en sån kombinerad produkt sen. Men som sagt, lite tråkigt när den liksom har läckt färg. För då det kan ändå förstöra ganska mycket när man sitter och sminkar sig. Men det var de ögon, inte sminkprodukter som jag hade tagit slut på. Så nu har vi bara lite mer hudvård kvar. Alltså jag säger ju bara, den här videon är ju jättelång. Kan ni då tänka er hur lång den hade blivit om jag hade haft med allting i samma video? Herregud. Vi kan köra lite nagelprodukter innan vi går på det sista av hudvården.
Och då har jag ju som vanligt en hel del produkter från Depend. För Depend är ju det märket som jag nästan bara använder när det kommer till nagelprodukter. Så till att börja med så har vi deras cuticle peeling. Det här är en must have enligt mig. Jag har inte köpt någon ny än och jag saknar den så himla mycket. Så jag måste köpa en ny snarast. Det här är i alla fall, precis som namnet säger, en nagelbandspeeling. Och det man gör är att ta lite liksom på nagelbanden. Låta det verka en minut och sen typ ta en liten nagelborste eller något och liksom skrubba. Och det hjälper till att ta bort liksom alla, alltså det här nagelbandet som sticker upp, så att liksom man får en mer clean yta att måla naglarna på. Skitbra produkt, som sagt, måste köpa om den för jag har ingen hemma just nu. Sen så har vi Base Bonder och Top Gel från deras O2-serie. Det här är ju alltså baslack och topplack. Det här är mina favoriter, jag har köpt om dem många, många gånger. Tycker de är skitbra och har redan nya som jag påbörjat, om jag inte minns fel. Det var ett tag sedan jag målade naglarna, för jag har varit inne i en period där jag pillar på naglarna. Jag är ju en nagelpillare som liksom till och från hamnar i perioder där jag inte pillar på naglarna. Och då älskar jag att hålla på med nagellack. Nu har jag varit i en period där jag har pillat på naglarna, så jag har inte hållit på så mycket med nagellack senaste månaderna. Tänkte försöka komma igång här snart igen. Sist men inte minst har jag tagit slut på mitt svarta nagellack från Depend. Det här är deras 7-day lack i färgen Goth Black. Ett superbra svart lack. Jag älskar svarta naglar och kan definitivt rekommendera den. Vi har lite mer ansiktssprayer. Det här är ju ett av mina så favorit ansiktssprayer när jag bara vill ha någonting så uppfräschande. Det här är Avene Eutermale Thermal Spring Water. Jag har en mini och jag har en gigantisk flaska. Minisen köpte jag för att ha med mig på förlossningen och BB när jag skulle föda barn. Alltså guldvärt att ha den här med då. Så himla skönt så här på BB när man är där på sommaren. Bara psh, underbart. Den här har faktiskt inte tagit slut. Alltså det här är liksom en 300 ml. Men själva munstycket är sönder. Så jag kan inte spraya med den längre. Så jag kanske inte kommer köpa den här stora storleken någon mer gång, utan jag kanske håller mig till de lite mindre, inte så här liten, men det finns en lite så mitt emellan storlek. Men alltså det här är bara en så väldigt uppfriskande spray. Alltså den har, när man sprayar så är det typ som ett hårspray i sprayen, liksom en sån spray. Och det är bara så himla skönt när man typ så här bara är varm, vill liksom så här bara svalka av sig typ. Alltså på det sättet är den här väldigt härlig. Så jag brukar ha en sån här stående vid sängen, så om man typ så här vaknar på natten och det är lite varmt, eller typ innan man går och lägger sig, så är det så härligt och bara så här, psh, och så bara alltså jag bara älskar den känslan. Så just nu har jag faktiskt ingen sån här hemma, men jag kommer definitivt köpa det, för att jag känner att jag saknar det i mitt liv. För jag har ett annat ansiktsspray vid sängen nu som jag inte alls lika förtjust i. Så ja, kommer definitivt köpa om, med andra ord. Här har vi faktiskt från Glossguards. Jag vet inte om ni vet det, men de har ju faktiskt även hudvård. Jag såg dock, jag tror att de hade tagit bort all sin hudvård från hemsidan för att de liksom skulle omformulera, göra lite så rebranding antar jag. Men den här har i alla fall jag tagit slut på. Det här är, det heter då Skinderella, deras liksom hudvårdsserie. Och det här är då Midnight Spell Breaker Deep Cleansing Oil. Till att börja med måste jag säga att jag älskar temat, alltså så här sagotema liksom på deras hudvårdsprodukter. Jag tycker det är skit kul. Men det här är alltså en cleansing oil för att ta bort smink. Och alltså oljan i sig funkade skitbra. Jag tyckte jättemycket om den. Men förpackningen på den här funkade inte bra för mig. Alltså pumpen var så seg. Alltså jag kunde få stå och pumpa säkert typ 15-20 gånger för att få ut den mängden produkt som jag behövde. Det kom liksom ut så himla lite. Så det förstörde upplevelsen för mig med den här. Och det kan man ju då hoppas är en sån grej som de kanske kommer ändra nu. Nu när de ändå har tagit bort hudvårdsprodukterna. Så jag kommer definitivt vara nyfiken på att testa igen. När de liksom rebrandar eller vad det nu är de ska göra. För som sagt, produkten i sig funkade väldigt bra. Kanske inte den allra bästa oljan jag har testat. Men den gjorde ändå jobbet liksom. Och var ändå trevlig att använda. Så ja, det ska bli spännande att se vad
vad som kommer ut sen. Men ja, förpackningen var tyvärr ingen höjdare på den här. Lite läppbalsam har vi här. Ett Nivea Lip Butter. Alltså, det här har ju varit en stor favorit hos mig i många, många år. Och de här finns ju typ inte att få tag på längre. Alltså, de här var ju så hypade. Alltså, typ, när var det? 2012 och 2013 där någonstans. Och då blev jag kär i de här. Och sen när jag märkte att de typ inte fanns att köpa längre så lyckades jag hitta ett gäng på Lyko, tror jag det var. Så jag köpte hem typ såhär 6 burkar och det är de jag liksom fortfarande håller på att gå igenom. Så har det ju slut på ännu en sån. Tycker jättemycket om det fortfarande, men som sagt, de går ju typ inte att köpa längre. Och sen så har jag här från By Terry, ett av deras Balm de Rose. Det är ju alltså typ flytande läppbalsam-ish. Har tagit slut på en sån här tidigare, tycker att de är väldigt, väldigt trevliga. Ingenting jag nog skulle gå ut och köpa själv, för det är ändå ett ganska dyrt märke. Och så speciella tycker jag inte att de är, att de är liksom värda priset. Men den här fick jag i en kalender förra året och som sagt, jag använder den gärna. Jag är inte jätteförtjust i rosdoften, men själva balsamet i sig är väldigt trevligt. Alltså det känns väldigt så mjukgörande och det känns så här. Det känns så skönt på läpparna, det känns som en så här kram för läpparna typ. Så väldigt trevligt, men det är ingenting jag kommer köpa på egen hand liksom. Vet ni vad? Jag hittade faktiskt en till sminkprodukt som jag hade tagit slut på också. Och det här är Urban Decay Perversion. Det är deras svarta ögonpenna. Det går liksom inte att vässa mer nu. Det här är en av mina favoritögonpennor. Alltså jag älskar Urban Decays ögonpennor överlag. De är sjukt krämiga, väldigt pigmenterade, håller väldigt bra. Och Perversion, det är inte första gången jag tar slut på en sån här, kan jag säga. Och jag tror faktiskt att jag har en till i lådan också. Sen så har jag här ett par serum från The Ordinary. Vi har dels deras hyaluronserum. Det här är alltså hyaluronic acid 2% plus B5. Inte första gången jag tar slut på en sån här. Jag har faktiskt tagit slut på flera stycken tidigare. Tycker det är ett väldigt så basic, trevligt hyaluronserum helt enkelt. Och kommer säkert köpa om och använda flera gånger. I nuläget har jag ingen hemma, utan jag har lite annat som jag ska testa. Men alltså som sagt, ett väldigt enkelt men trevligt serum helt enkelt. Sen så har vi även deras Caffeine Solution 5% plus EGCG. Och det här är ett ögonserum, alltså ett serum för ögonområdet. Och jag trodde till en början, när jag började använda det här, så trodde jag att jag var allergisk mot det. För att jag fick typ lite problem med eksem och så vid ögonen. Och då trodde jag att det berodde på den här. Så då tog jag en ganska lång paus ifrån att använda den. Sen insåg jag att det inte alls var den, utan det var bara liksom typ vädret eller något. Så då började jag testa den igen. Och efter det så tyckte jag faktiskt väldigt mycket om den. Och jag har ett annat ögonserum som jag testar nu, som jag inte alls lika förtjust i. Så jag tror nog att om jag känner att jag vill ha ett ögonserum när jag har tagit slut på det, så kanske jag faktiskt köper om det här igen. Sen så har vi här från Peter Thomas Roth, deras Pumpkin Enzyme Mask. Det här var faktiskt första gången jag testade någon ansiktsmask från Peter Thomas Roth. Jag har ju ändå hört ganska mycket bra om hans masker och produkter överlag liksom. Jag tyckte väldigt mycket om den här. Alltså jag har ändå trott så här att den kanske var lite så här mer hypad än vad den förtjänar att vara. Jag vet inte varför, jag vill bara få för mig att det inte var så speciella produkter. Men alltså jag tyckte att den här var väldigt trevlig. Kanske inte min absoluta favoritdoft, men den passade väldigt bra att använda nu på hösten. Alltså den luktar ju liksom pumpa, så den luktar väldigt, väldigt höstigt. Så jag vet inte om jag skulle vara lika pepp på att använda den här under typ våren och sommaren. Ja, men en trevlig produkt faktiskt. Skulle någon faktiskt kunna tänka mig att köpa den själv i framtiden. Här har vi en till ansiktsmask. Det här är Glam Glow Super Mud Clearing Treatment. Den här har jag pratat om förr. Det här är faktiskt min absoluta favorit lermask. Alltså när jag vill ha något riktigt så djuprengörande, då är det den här jag går till. Och jag har tagit slut på flera såna här tidigare. Jag vet inte riktigt vad det är. Alltså jag vet att Glam Glow är ju ändå ett ganska så typ överhypat märke. Men just den här masken, alltså den funkar så himla bra på min hy. Och just använda den här och sen slänga på en så här väldigt återfuktande mask efteråt. Alltså min hud känns typ som på nytt född efter det liksom.
Så ja, jag tycker jättemycket om den här ansiktsmasken just när jag vill ha en riktig djuprengöring. Och ja, jag kommer nog med största sannolikhet köpa om den här. Har ingen hemma just nu för jag vill försöka ta slut på lite andra masker. Men jag tror definitivt att jag kommer köpa om den sen när jag inte har någon liknande mask hemma. Här har vi en till mask. Det här är faktiskt från Lövengrip. Deras Sleeping Sensation Hydrating Mask. Nu vet jag att de liksom har rebrandat lite. För den här har jag för mig ändå är kanske några år gammal. Jag vet att den låg i lådan ett tag innan jag tog upp och använde den. Så jag vet inte om just den här finns kvar längre. Jag har faktiskt ingen aning. Men det jag kan säga var att jag ändå tyckte att den var trevlig. Alltså jag har inte testat någonting från Lövengrips märke tidigare. Men den var trevlig. Så alltså den gjorde mig absolut nyfiken på att kolla mer vad de har för produkter i sitt sortiment och eventuellt testa mer i framtiden. Här har jag en liten så tester bara på Claire's Freshly Used Vitamin E-mask. Och jag brukar sällan ha med sådana testers i mina empties för att jag har uppenbarligen tillräckligt ändå att prata om. Men den här la jag ändå i för lite för min egen skull. För den här tyckte jag var väldigt, väldigt, väldigt trevlig så... Jag la i den för att liksom lite så komma ihåg det själv för att det här är en produkt som jag skulle kunna tänka mig att köpa och prova mer. Sen så har vi här från It Cosmetics deras Confidence in a Cream Transforming Moisturizing Super Cream, alltså en ansiktskräm helt enkelt. Den här var trevlig. Alltså det här är en typisk sån här mittemellanprodukt igen. Alltså den var väldigt trevlig att använda, den gjorde där den skulle, men det var ingenting som liksom fick mig på fall. Så det är ingenting jag kommer springa ut och köpa, kommer förmodligen aldrig köpa den själv, för så fantastisk var den inte. Men en trevlig kräm liksom. Som sagt, en typ så här mellanmjölksprodukt liksom. Sist men inte minst, det här är den sista produkten vi ska prata om idag, så har jag faktiskt en produkt som jag valde att rensa ut. Och det här är från Fenty Beauty och det är deras Fat Water Pore Refining Toner Serum, eller rättare sagt Fenty Skin, alltså Fentys hudvårdsmärke. Och alltså det här är alltså en toner och dels så är den inte riktigt för min hy för att det är liksom pore refining och jag har inte direkt så här jätte synliga porer. Det är liksom ingenting som är ett problem för mig. Men jag tänkte så här, men jag kan testa att använda den ändå. För just toners kan jag känna lite så här, ofta spelar ingen större roll vad man använder. Det är ingen så här jättespeciell produkt i min hudvårdsrutin i alla fall. Men alltså jag gillade verkligen inte konsistensen på den här. Den är ganska tjock, den var svår att få ut. Alltså den är lite så trögflytande liksom. Och ja, nej. Det var inte min... Det var inte min typ av produkt, ni ser det. Alltså jag har inte använt alls mycket egentligen. Och det var typ för att jag inte kände för att jag ville använda den. Den har stått i mitt badrumsskåp jättelänge. Och sen nu så kände jag, nej, varför ska jag ha kvar den? Jag vill ju uppenbarligen inte använda den. Jag vet att jag nämnt det förut, men just när det kommer till hudvård så är jag sjukt dålig på att bara rensa ut sånt som jag inte tycker om. Jag är väldigt så att jag typ tvingar mig själv att använda upp produkter, även om de kanske inte är så trevliga. Vilket, alltså det är väl bra på ett sätt att använda det man har, så länge det liksom inte typ skadar huden eller något såklart. Då ska man inte använda det. Men alltså som sagt, det är väl på ett sätt bra att faktiskt använda upp det man har. Men samtidigt så, alltså hudvård, jag använder mycket hudvård för upplevelsens skull. Alltså för jag tycker att det är en, alltså, en trevlig grej, det är något jag tycker är mysigt och kul att göra. Och om man då har en produkt som man verkligen inte gillar, då försvinner ju den upplevelsen. Så ja, jag... försöker att bli lite bättre på att faktiskt rensa ut sånt jag inte uppskattar. Så det gjorde jag nu. Men det här var allting som jag har tagit slut på som är hudvård eller smink. Som sagt, det var väldigt mycket hudvård. Och det är ju mycket där jag har använt på sistone. Det här blev uppenbarligen en väldigt lång video ändå. Så jag hade egentligen tänkt att filma del 2 nu direkt. Men jag kommer inte hinna det. Och jag har inte tillräckligt med batteri att göra det heller. Så ja, den kommer vid ett senare tillfälle helt enkelt. Jag ska försöka filma den inom en snar framtid i alla fall. Så att de inte kommer för långt ifrån varandra. Men det här var allt jag hade att bjuda på idag. Jag hoppas att ni tyckte om videon. Berätta jättegärna
vilka smink- och hudvårdsprodukter ni har tagit slut på sistone. Om ni har hittat några så riktiga favoriter, lite så nya holy grails kanske, som jag till exempel. Eller om det är någonting riktigt dåligt ni har testat, så kan ni också få dela med er. Skulle det vara så att ni har testat någon av de här produkterna som jag pratar om idag, får ni jättegärna berätta er åsikt om dem också. För det är ju så himla olika vad man tycker och tänker om produkter. Men annars så får ni ha det så jättebra, och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!